Jag har ju en dator som jag skriver på och som jag skickar e-post med. Så vad ska jag med en mobiltelefon till? Att använda mobiltelefon istället för dator gör allt så mycket lättare i vardagen. Ja, nästan allt som du kan göra på den här klumpen kan du göra på en sån här idag. Och det är ju så mycket lättare att ta med sig. När du sen ska börja använda din telefon till exempel bankärenden eller Swish, e-post, sociala medier, så är det väldigt viktigt att tänka på säkerheten. Därför att om någon kommer åt din telefon och den är olåst, då kan den personen använda din information och låtsas vara du. Och ett sätt att skydda sig, det är att alltid ha skärmlåset aktiverat. Och att ställa in det så att det aktiveras direkt när du inte använder din telefon. Förutom allt praktiskt man kan göra på telefonen, så kan man ju naturligtvis ringa på den. Och dessutom ska man ringa videosamtal, tycker jag själv är väldigt kul. Jag ska till exempel ringa Björn här. Hej Björn! Hejsan Kattis! Hej Kattis, här är jag. Vill du lära dig mer om hur man använder mobiltelefon istället för dator? Då kan du vända dig till folkhögskolor, studieförbund, pensionärsföreningar där du kan få hjälp där de anordnar kurser. Och det finns även Digidelcenter som kan hjälpa dig. Kolla upp vad som finns på just din ort.